dumpster diving, att man går till soptunnan och dyker ner och ser vad man hittar för mat. Att man, fenomenet att man att många butiker slänger en viss mängd av alla livsmedelsvaror. Och så tar man tillvara på det genom att gå dit på natten och hämta det som är ätbart. Den gråzon, om det är illegalt eller inte, beror på lite grann fall till fall. Ibland begår man olaga intrång kanske. Det kan vara obekvämt och dumt för att man kanske bryter halvt bryter mot vissa lagar, så det är ändå man bryter mot normer också när man hämtar mat. Människor blir mer och mer medvetna om att det är stor inför en del miljöproblem, liksom, ganska stora. Jag har inget emot att bryta mot lagen, för att jag tycker att lagen är fel i det här fallet. Liksom. Att det som är rätt är inte kopplat till vad lagen säger i det här fallet. Det var väl att jag var intresserad av att försöka vara resurssnål och liksom tänka på att det är fisklöseri med det. Och sen har jag väl gått och tänkt på det ganska länge, och sen så kom jag i kontakt med en annan person som gjorde det. Och på så sätt så blev jag, så kunde jag börja göra det själv. Men de flesta ställen har ju, nästan alla mataffärer har ju låst till sådana containrar, matcontainrar. Så därför är det ju väldigt lite som tas tillvara på av allt som slängs ändå. Det kan vara kladdigt, det kan vara, så jag brukar ha sådana här typ vinylhandskar eller vad det heter, och sådana här dumstringskläder som jag inte är så rädd om. Tack så mycket. Smak bra dig. Tack. Till exempel där jag bor nu, där det finns en matvarubutik som öppet med ganska mycket mat, där har det spridit sig ganska mycket, så då var det säkert en 3 stycken friganer varje kväll där och hämta mat till exempel. Och sen beroende på om man är trött eller om man vill sticka hem eller om man fortsätter. Annars kan man fortsätta gräva i de här i säckarna där det finns lite vad som helst. Där kan man hitta bra grejer, men det tar ju lite stund också. Det tar ju en liten stund att leta där, så att beroende på ungefär den approachen man har när man går dit helt enkelt. Hybrid kommer man ganska ofta, eftersom jag vet att det är 2 butiker som slänger sina grejer här, och det brukar vara ganska lätt att hitta mycket olika saker. Mejeriprodukter, grönsaker, frukt, olika sorters torrvaror är också ganska vanligt här. Det här med mjölken som slängs här, det är väldigt ofta man bara hittar tillknäcknade paket eller lite trasiga paket, och datumen brukar inte ens ha gått ut, så det är fullt användbart fortfarande. Bara för att det är hål i påsen så tycker man att det är okej att slänga den här. Det är ju världens resurslöseri. De här är fortfarande helt okej att äta. Vilken slängs är ju väldigt bra skick. Liksom. Det är olagligt till exempel att gifta maten. Om det är så att det finns människor som kan hämta den, om det skulle vara. Och det har väl skett någon gång, och det är ju samma saker. Det tar kanske en halvtimme, och sen så kan det ta, när man kommer hem och rengör en snabbt, så kan det också ta upp mot en timme. Nej, jag har aldrig blivit matförgiftad eller sjuk. Det är väldigt viktigt att tänka på lukt och smak när man håller på så här. Dess före datumen berättar inte speciellt mycket, utan jag litar mer då på lukt och smak istället, även utseende. Dels är det ju ett ställningstagande att man inte vill stå för dagens resurslöseri. Sen så är det ju ganska ekonomiskt också. Varför kan man inte säga istället bara sälja de här för en billig penning istället för bara kasta bort dem? Mataffärer brukar hämta mat från nu är väldigt, ja, den är väldigt välfrekventerad, så att det ibland finns inte mat där. Så då funderar jag på om man ska kanske öppna ett nytt ställe och så man kan hämta mat där också, så man kan fortsätta att dumstra helt enkelt mat.